Here we go, troops. Episode 3 of the Swedish Armed Forces on Op Mali 15. Check out the original video in the description. Comment below what your thoughts are and what you want to see next. And if you could like, share and subscribe to combatreadyhq, I'd hugely appreciate it. But let's get into it. Individerna befinner sig just nu i sydöstra delen, gul 1. En av dem har en automatkabin svingad över högra axeln. Kom. Vi står ju ungefär 12 kilometer bort från en marknadsdag här i en bebyggelse i anslutning till Niger. Och SUAV har nu identifierat män med vapen där. Och det finns ingen fama, det finns inga andra grupper där som ska ha vapen, utan det är motståndarna, och det har vi fått indikatorer på tidigare också, som rör sig på de marknaderna. Och antingen så tar de saker, hotar till sig saker, eller så köper de saker för att liksom, kunna genomföra attacker på andra platser. Så nu kommer vi med 2 plutoner ta oss till marknaden och se om vi kan få grepp på de här. And what I like that they did there is what you should always do. Obviously, when you PID something, when you're passing up information, give as much detail as possible. How many packs are they? What are they wearing? What weapon systems are they carrying? How are they carrying it? It all builds up a picture for the people back at command, who can then hopefully build a bigger picture, and then it will help when they obviously giving orders or you want to sort of get involved with it. Kvintus från Kvintus Martin. Enligt Filip Davids rapport då, men med vapen i Otagona. Bilbo, mitt över Östnål för att stanna den här motorcykeln. Cesar Kvintus slut då. Cesar Kvintus, klart slut. Erik Cesar, order förbereda rökspår. Signalpistoler, Erik Cesar, slutskott. Det är självklart slut. Om jag skulle beskriva motståndaren med ett ord så skulle jag säga givetvis han är feg. Därför att han väljer ju den striden som han klarar av att hantera. Han ger sig inte på oss för att han vet att han skulle få stryk. Det finns ut från Filip David. MTN har stannat nordöstra delen av området. Ett compound med 2 stycken tak. Han har ett extremt stort nätverk av förvarning, spejare, informatörer som hjälper honom att ligga på framkant hela tiden. Det var ju väldigt, väldigt sällan så att vi inte var observerade där nere. De gångerna vi inte var observerade, det var ju när vi rörde oss på sätt eller nyttjade metoder och medel på ett sätt som han inte kunde kontra. Och då var det väldigt, väldigt tydligt att han var feg. Han tog inte striden, utan han valde att sticka. Och det var också frustrerande för oss då. Som Filip David och 2 individerna på MC framrycken i östriktning mot marknaden igen, stannar hastigt och hoppar av, ser ut att vända när de helt klart upp. They've spotted something they don't like. De framrycker väldigt snabbt i väster och därefter i sydriktning över fältet väster om bebyggelsen. Utgång. Filip David från Kvintus Martin 01. Jag bryter in i blå 1 från öster. Var är de? Kom. Individerna framrycker längst bort mot Niger. Utgång. Now it's just a game of cat and mouse. Luckily, obviously, with foreign nations being in Mali, they've got a lot more high-tech equipment, such as drones, aircraft that can obviously keep eyes on and direct friendly forces on the ground to these enemy locations and follow the enemy. Them just being one man or 2 men on a motorcycle with just one weapon system, they're not obviously going to want to get into a fight unless they do sort of a shoot and scoot. They might just want to pop off a few rounds, scare you, see if they can hit one of you, and then they're evacuating. Like you said, they've got lots of scouts, so you'll be driving along and you'll just see people jumping on a phone, letting them know where friendly forces are. It's really, really hard because they have a lot of them in and around the area, so they sort of always know what you're doing. And they also know the area a lot better than you, a lot of the time. Cesar Kvintus, order helomvändning framryck i sydriktning i syfte att genskjuta MC-ningen. Cesar, hastigheten prioriteras. Övriga fordon ansluter när möjligt. En på positiv. Yeah, they got a boat. En individ springer mot en annan båt. Återkommer slutkom. De springer mot båtar. Fortsätt upp på den där
vallen som vi har här framför oss som du kan. Individerna är på båten. De börjar paddla ut. Fan! Genom målet. Fortsätt längs med. Sen så fortsätter ytterligare i västlig riktning. Klart ut. Så fort. Han! Jag kan inte från Kvinns Martin. Jag har fastkörd i... no way. Då har vi tappat individerna. Vi kommer att kontrollera MC:n enligt tidigare given order. What you would do is just keep eyes on that boat and see where it goes. Jag vägde ändå fördelar och nackdelar. Jag vill ändå säga det. Sen kanske jag tog fel beslut. As you'll see there as well, they've got blue on their helmets. That obviously identifies them as being part of the UN. Säkerhetssituationen i Mali, komplex, många aktörer, både en militärjunta eller en tillfällig regering då som ville kontrollera landet men inte kunde det. Utöver det då ett växande IS som rekryterade unga tonårspojkar kan man säga, 15-16-åringar in i deras styrkor mot att man fick en motorcykel och en Kalashnikov. Och det är ju ganska enkelt att rekrytera när folk är fattiga, det finns inget hopp om någonting och så får man ändå en möjlighet att göra någonting, att vara någon. Då blir man upplockad i de här grupperna. Det har varit beväpnade män i den här byn, det vet vi om. Och i anslutning till de här bebyggelsen, det vet vi om. Så det kan det finnas på marknaden. Det är alltså att skapa säkerhet för lokalbefolkningen, visa upp oss, spänna röv. Det är det vi ska göra primärt. Dock, som inte var rädda för att ställa frågor, för vi vet om att det har varit beväpnade män. Syftet med en avslutad patrull kan vara flera olika saker egentligen. Få en känsla för hur det är på en marknad. As you can see there, he's got a UGL there, under grenade launcher. Decent. They do look alley. When you're walking around in a baseball cap and that, it looks a lot more alley than when you got your helmet on sometimes. Känslan hur det är att prata med människor. Man kommer väldigt nära folk. Den här säkerhetsavståndet, den finns liksom inte på samma sätt som när man kör runt i ett fordon. Det är mycket man måste tänka på just för sin egen säkerhets skull då. Man är mer vaksam, väldigt mycket mer uppmärksam på saker. Man kan uppfatta förändringar kanske i lokalbefolkningens beteende, hur de liksom rör sig och sådana saker. Att man försöker alltid hitta det där ser konstigt ut. Varför är det så? It's very true, and that's what you're looking for when you're on these operations, whether it's Afghan, Iraq, Mali, wherever you go. You obviously get briefs, so intelligence briefs before you go, what the local population's like, what the ground's like, what they wear, how they act, what they do. Sorry. And then when you're there, you start understanding, you start building up this picture, you start understanding how things work, how locals act. So when you go in on a Thursday and it's market day and it's normally really busy, and you go in one day and it's quiet, then you know something's not right, because every week on a Thursday it's always busy, it's market day, for example. Okay, something's not right here. Why are all the people in their homes? Why are they not out on the street? Why are they all in a group, and why is everyone staying away from this building? Or why are they staying away from this lamppost? It could be anything like that. So looking for ground sign, you walk these streets every day pretty much if you're in one location. Why does that look like it's been dug up? So these are the sort of things you're constantly looking at. You become more vigilant, and you naturally just become more heightened. It's really weird. Your senses are constantly alert, and that's what actually becomes really tiring as well. And you can see it in people's faces when they come back from ops. Lack of sleep, always patrolling, but because you're constantly mentally alert, because it's such a dangerous place and you know your lives are at risk, you just become more heightened to things. You see things differently, you hear things differently. Det får vi försöka leta efter typ indikationer. Alltså, det största hotet här inne i sådana marknader, det är om någon skulle ha bombväst. Så man får ju hela tiden kolla på kläder. Det är det man kollar på. Och om de har ökenkängor, leta sådana indikationer. När man ser civilbefolkningen så är det ju väldigt svårt.
Eftersom att man vet inte vem fienden är. Vem är det som spanar åt fienden? Vem är det som ringer samtal? Så man vill ju se på alla med ett gott öga. Men det blir ju samtidigt att man måste alltid vara suspekt mot alla. Det är väldigt, väldigt svårt. I see that the books that we've got, there are some which are written in French, French language and Arabic, something like this. French and Arabic. Not Arabic, but Arabic. And can you ask him if someone were to steal from his shop, who would he report it to? Kunsi. Kalir ko ganga wakal. Yeah, well, tell them that hope you have a good day. Vart vi än åker, vilken by vi än är, så det är samma problem. Liksom. Vi vet att de sticker när vi kommer hit. Ja, det är jobbigt att veta att när vi är här är det bra, men så fort man lämnar så kommer de tillbaka. Känslan när man ser hur motståndaren behandlar civilbefolkningen är väldigt tung. Och det är ju lätt att bli arg. Och det är lätt att känna mycket hat liksom. Det är ju ett väldigt grymt sätt de styr och implementerar sina åsikter och tankar liksom. När vi kommer till civilbefolkningen som har blivit illa behandlade av motståndaren så uppstår den här frustrationen varje gång. Tvivelaktigheter, gör vi tillräckligt? Gör vi det tillräckligt ofta? Är vi här tillräckligt ofta? Kan vi vara här oftare? Operationsområdet som vi rör oss i var ju gigantiskt kopplat till den storleken som vi var. Vi kan inte vara på mer än 2 platser samtidigt, och väljer vi att vara på 2 platser samtidigt så ökar vi ju risken för oss själva. Det gjorde vi vid flera tillfällen just för att vi kände att vi behövde det. Vi behövde vara och säkra och skydda lokalfolket på flera ställen samtidigt. Men när man ändå trots detta inser att motståndaren precis har varit här, precis har ofredat de civila, så blir man besviken att vi inte kan göra mer. A really good episode, showing you like what it is they're actually going through, what they're thinking, what they're looking for, how tough it actually is. Like I said, it's mentally draining, constantly be vigilant. What you're actually looking for, the atmospherics of the local population. Like I said, are they dressed differently? Is he wearing desert boots? Why is it quiet on this day? And it also shows you sort of some of the assets they have available to them. And the issue you have is they're on motorcycles, so they're lighter, they're faster sometimes. They know the area a lot quicker. And just like we would have, they have sort of escape routes, a withdrawing plan. Okay, so if the worst happens, right, what's my escape route? Where am I withdrawing to? Like they do, they spotted something. They knew straight away they had to get to the river as soon as possible. They had a boat. Once they're on the boat, they know they can't touch you. So that's what you're up against. Yes, they haven't got the same assets. They haven't got the same clothing, the same weapon systems. May not have the same tactics as good as what you have, but they still have some very good tactics. And it's a game of cat and mouse sometimes. Very good episode. Hopefully you've enjoyed this one. Hopefully you're enjoying the series. Please comment below with what your thoughts are. Thanks for watching.